Tack. Jättekul att vara här. Elisabeth Stanari heter jag i alla fall. Jobbar som verksamhetsansvarig på Internetmuseum. Och jag ska berätta lite om hur vi har jobbat med Wikipedia som kanal. Och varför vi gör det. Först lite kort om Internetmuseum. Vi är ett framförallt digitalt museum. Så vill man besöka oss så går man in på internetmuseum.se. Vi startade 2014 och tyckte väl att ett museum om internets historia bör finnas på internet primärt. I bakgrunden här fotografiet så ser ni vårt kontor. Internetstiftelsen är organisationen som driver Internetmuseum. Och det är en allmännyttig affärsdriven organisation som verkar för en positiv utveckling av internet i Sverige. Men Internetmuseums syfte är i alla fall att bevara och sprida internethistorien. Och det här syftet är inte, vi är inte beroende av att locka besökare eller få några intäkter och så, utan vi vill helt enkelt skapa intresse för internet. Och det här gör vi genom en rad olika satsningar, men framförallt är det ju då internetmuseum.se där själva museet finns. Huvudutställningen är en tidslinje över internets historia där man kan klicka in på varje tidslinjepunkt och läsa mer. Sen har vi även gjort flera temautställningar på olika ämnen, om lollkatter till exempel. På torsdag lanserar vi en utställning om personlig integritet, imorgon alltså. En annan viktig del är att vi träffar svenska internetpionjärer och låter dem berätta sin historia. Det var lite så Internetmuseum började, att vi identifierade att många av de här personerna som var med och byggde internet när det kom, en del av dem har redan gått bort, en dels historier har inte dokumenterats. Så det vill vi göra för att vi tycker att de har gjort en väldigt viktig gärning. Och vi skiljer oss en del från ett vanligt museum. Och det här tror jag bidrar till att vi är det första museet i Sverige som har jobbat tillsammans med Wikipedia på det här sättet, med Wikipedia in Residence. Ingen av oss som startade museet, jag var med och startade museet 2014, ingen av oss har museikompetens eller kommer från museivärlden, på gott och ont såklart, men det här gjorde att vi anlade ett lite annorlunda perspektiv på kunskap. Redan från början så kände vi att det inte är vi här inne i våran byggnad som sitter på all kunskap, utan vi ville gå ut och bygga hela Internetmuseum tillsammans med, ja, alla som var intresserade egentligen där ute. För vi tror att, precis som Wikipedia, så tror vi att saker blir bättre när man gör det tillsammans. Så vi har jobbat jättemycket under parollen "Tillsammans skriver vi historia". Sen så är vi inte heller tyngda av en fysisk plats. Vi behöver inte locka besökare till oss för att de, till en byggnad för att de ska lära sig någonting. Vi har heller inte... Vi har trafikmål på våran sajt, men det primära för oss är att nå ut med kunskap. Så det gör oss lite annorlunda. Och det här gör ju att Internetmuseum och Wikipedia är lite av en match made in heaven, skulle jag säga. Vi har samarbetat sedan 2017. Och samarbetet startade egentligen med att min kollega Jörgen Löwenfelt var på en konferens och hörde dåvarande Wikimedia Sverige-chefen Sara Mörtsell berätta om vilka möjligheter det fanns för museer att samarbeta med Wikimedia. Och han kom hem och var superpeppad. Och det var han för att vi hade pratat lite löst innan om och tittat på Wikipedia. Så här, hur vi skulle kunna jobba med Wikipedia, just för att vi tyckte att det saknades mycket information som vi hade på vårt museum. Wikipedia är ju den självklara startpunkten om man ska... lära sig någonting helt enkelt. Svenska Wikipedia är en av de allra äldsta Wikipedia-språken och en av de största också. Jag kollade för, det här var väl ett par veckor sedan, men då fanns det över 3,7 miljoner artiklar på svenska Wikipedia. Det här är ju startpunkten, det är ju här man hamnar när man ska lära sig någonting. Så om man har som mål att sprida kunskap tycker jag att man självklart bör kolla på de här ämnena och vad som finns på Wikipedia. Sen kollade vi även, vi hade även kollat på lite statistik från Internetstiftelsens rapport Svenskan och internet.
Det här är från den senaste som släpptes bara för några veckor sedan. Och som ni ser där så är 97% som söker information på nätet av internetanvändarna. Och det har ju legat väldigt jämnt, i princip alla som gör det, och det har legat jämnt i många år. Och den blå linjen där nere är daglig användning. Så 37% av de svenska internetanvändarna söker alltså information dagligen. Och söka information är idag lika med att googla. Det känner ni säkert till allihop. Men här är hårda siffror på det. Till vänster där ser ni på samtliga är det 96% som googlar då, att jämföra med 97% som söker information. Så jag vet inte vad den andra eller sista 1% gör, men nästan alla googlar. Och när man googlar så ser det oftast ut så här när man får upp ett sökresultat. Wikipedia hamnar väl alltid, nästan alltid i alla fall för mig, högt upp eller på andra plats. Och det här gör den ju för att Google rankar olika sidor och försöker leverera det mest relevanta och bästa resultatet på det man söker för. Och Wikipedia, det beror ju på en jättemånga olika parametrar, men till exempel en väldigt viktig parameter är det här med inlänkningar, alltså hur många länkar eller hur många sidor som länkar in till den aktuella sajten. Och jag googlade fram att Wikipedia har ungefär 6,5 miljard inlänkar till sin sajt, så det gör att Google automatiskt lyfter upp Wikipedia i sina sökträffar. Så därför får ju Wikipedia självklart väldigt mycket trafik. 8 av 10 svenskar använder Wikipedia. Och det här är ju inte på grund av, tror jag, att folk skriver in wikipedia.org i webbläsaren och söker där, utan just för det jag visade nyss, att Wikipedia hamnar väldigt högt upp i Googles sökresultat. Så vi hade en tes, för att vi hade också läst att om man, det här jag nämnde om länkar, att om man har mycket inlänkar från Wikipedia till sin egen sida, så är det någonting som Google gillar, just för att Wikipedia är en sån stor och prominent sajt. Så att vi hade en tes att om vi bidrar med kunskap på Wikipedia, och om vi då på det sättet får länkar på Wikipedia, så kommer vi kunna öka den organiska söktrafiken till våran egen sajt. Så att det ville vi testa genom att göra det här samarbetet. För så här såg det ut för oss 2016. Det här var alltså innan vårt samarbete startade 2017. Här ser ni våra trafikkällor, och på nummer ett där, social, det är sociala medier. Det var nästan all våran trafik, och det är för att vi la mycket resurser där, men också en del pengar, ingen jättebudget eller så, men det var där vi la mest resurser. Och på plats nummer 4 där ser ni organisk sök, det är det som är trafik från Google när folk söker och sen kommer in på sajten. Och till skillnad från trafik från sociala medier, där man i alla fall idag nästan måste betala för att få trafik, så är ju, kostar inte organisk trafik någonting, utan det är ju trafik som ja, det flyter på, det tickar in. Så vi ville titta på hur vi kunde öka den organiska trafiken som ett komplement till marknadsföringen i sociala medier. Så det var lite av en trestegsraket kan man säga. Alltså vi ville fylla på Wikipedia med fakta om internets historia och bidra till att få ut kunskapen och väcka intresse för internets historia. Och på det sättet vi ville samtidigt öka den organiska trafiken till vår sajt. Och sen en tredje viktig grej var att vi ville stärka vårt varumärke och befästa Internetmuseum som en källa för kunskap om internet. Vi är ett ganska litet museum, som jag sa, vi startade 2014, det är inte så många som känner till oss. Så vi tänker att om vi bidrar med innehåll till Wikipedia och vi syns där, så är det en kvalitetsstämpel för oss. Och ger oss trovärdighet helt enkelt. Så vi pratade ihop oss med Wikimedia Sverige och vi anställde Emma som Wikipedia in Residence. Ni kanske alla vet vad Wikipedia in Residence är, men det är en erfaren Wikipedia-skribent som jobbar på plats hos ett företag eller organisation, och ja, men för att utveckla verksamhetens arbete med Wikimedias olika tjänster. Och
Vi betalar Emma, det är inte vilken media Sverige som betalar för henne, för att hon sitter hos oss. Och hon är hos oss ungefär en eftermiddag i veckan. Från början var det bara ett projekt det här som skulle hålla på i 3 månader, men det har förlängts. Och en annan väldigt viktig sak för oss är att hon är fristående. Det är inte så att vi bestämmer exakt vad hon ska göra, utan hon gör själv bedömning av innehållet på våran sajt och vad som passar på Wikipedia. Så hon fick i uppdrag att gå igenom hela Internetmuseum och titta vilken information som saknades på Wikipedia och var vi kunde bidra. Och fördelar med att ta in en Wikipedian in residence istället för att göra det själv, för det är klart att vi skulle kunna suttit och gjort allt det här själv. Men det är ju att Emma vet ju hur Wikipedia funkar, så det går ju troligen betydligt snabbare för henne. Och hon vet hur hon ska skriva och formulera sig för att det ska accepteras. Och hon kan ju se på vårat material med Wikipedia-glasögon, avgöra till exempel om det behöver göras en helt ny artikel eller om det är någonting som kan komplettera en annan artikel eller bara en källbeläggning. Så hon kan göra sådana bedömningar. Och sen en till stor fördel är att hon är en del av Wikimedia-communityt redan, så att hennes ändringar, det är större sannolikhet att de faktiskt blir kvar. För vem som helst får ju både lägga till och ta bort saker från Wikipedia. Och vad jag vet, mig vetligen så har ingen av Emmas saker ännu tagits bort. Och här ser ni en liten del av resultatet av Emmas arbete. Det är ungefär 400 Wikipedia-artiklar som hon antingen har skapat nya eller utökat. Ni ser Snapchat, Tinder, blogg, blocket.se, Arpanet som är internets föregångare. Så det är ju ett jättejobb hon har gjort, och de här artiklarna har ju läst jättemånga gånger. Den här sidan, eller artikeln, är vi mest nöjda med. Det vet jag att Emma är också. Den här sidan fanns redan innan Emma började, men den var väldigt spretig och ostrukturerad. Men här har hon verkligen gjort ett jättejobb med att få ordning på den och belagt den med källor. Och det här är ju lite som jag tänker mig, om man vill veta mer om internets historia i Sverige, som är det vi vill att alla ska vilja veta mer om, då tänker jag mig att det här är en bra startpunkt. Och jag kollade, i år har den här sidan haft 13 500 besök. Så det är jätteroligt. Sen har vi också sett till att våra svenska internetpionjärer, som jag berättade om tidigare, som vi träffar och gör intervjuer med, att de har fått sidor på Wikipedia. Vi vill ju verkligen lyfta de här personerna. En del av er kanske känner igen Frans Lettenström där, som var initiativtagare till Kulturarv 3. En del av dem har haft sidor sig innan, men det kanske inte har funnits jättemycket information. Så det här är vi jätteglada över, att de nu finns att hitta på Wikipedia. Sen har Emma också lagt upp ungefär 100 bilder på Wikimedia Commons. Foton och som det här är en serietidning vi tog fram för några år sedan om internets historia. Jag vet inte om ni missar, men internet fyller 50 år häromdagen. Var väldigt stort för oss. Det finns en lång historia där i alla fall som inte så många känner till. Och det roliga med att lägga upp bilder, eller som serietidningen i det här fallet, på Wikimedia Commons är ju att det får chansen till ett nytt liv. Det här är någonting vi redan har gjort, men som nu kan användas av fler och göra nya saker med. Det här dök upp i mitt flöde för bara några veckor sedan. Det är Veckans Affärer som har använt bilden till höger där på Jonas Birgersson, är en bild som Emma har laddat upp på Wikimedia Commons. Så det är roligt att se att det faktiskt kommer till användning, det som man lägger upp. Emma och Jörgen ordnade också någonting de kallade Internetveckan för att lyfta intresset för dels att jobba med Wikipedia och för att visa upp vårat arbete. Och de bjöd in till en skrivarstuga på den, där det dök upp 30 personer ungefär, tror jag, både på plats och på distans, som uppdaterade och skapade artiklar tillsammans. Och det här tyckte de var så roligt så att de startade en grupp efteråt på Facebook, en Facebookgrupp de kallade Team Internet. Där tanken var då att man skulle kunna dela idéer och förslag och bolla frågor med varandra. En annan jätte
kul grej med att ha haft Emma sittande hos oss är att det har blivit en kunskapsöverföring till fler i organisationen. Vi har bland annat haft en workshop, eller Emma har haft med kommunikationsavdelningen i hur man kan skriva på Wikipedia. Och de har i sin tur initierat ett projekt för att förbättra informationen om Internetstiftelsen som då driver Internetmuseum. Och våra andra satsningar ser till att det finns uppdaterad och korrekt information. Och även om några av våra anställda som har egna Wikipedia-sidor. Och förhoppningsvis så kommer det bli en workshop för alla medarbetare på Internetstiftelsen. Det är nästan 100 personer under en företagskonferens. Alla de här 100 jobbar alltså inte med Internetmuseum då, utan med massa andra saker. Men vi vill i alla fall, alltså våran Internetstiftelsens, en av våra värderingar är öppenhet. Så därför vill vi jättegärna främja Wikipedia och Wikimedia och allt som görs där. Och uppmuntra våra medarbetare att bidra. Men jag nämnde ju den här tesen förut att vi trodde att vi skulle kunna öka den organiska trafiken till våran sajt. Genom att bidra med innehåll på Wikipedia. Och det har det verkligen gjort. Jättekul. Ni ser där 2016, innan Emma var inne hos oss så hade vi ungefär 10 000 besök. Och 2019, är det fortfarande 2 månader kvar av 2019, så har vi nästan 50 000 besök. Och det här är ju alltså trafik som bara tickar på utan att vi behöver betala för det eller annonsera för att dra in följare. Och det är också kvalitativ trafik, vill jag tro, för att det är alltså folk som har googlat på någonting och tyckt att det är våran sökträff i Google verkar intressant. Så jämför det här då med att betala för en Facebook-annons där så snabbt du slutar betala så slutar trafiken. Det här är trafik som kommer ticka på. Så har vi såklart gjort en initial investering genom att ha Emma hos oss. Men i jämförelse med att annonsera på Facebook så skulle jag säga att det är väldigt kostnadseffektivt. Och det roliga är att vårt samarbete med Emma och Wikimedia Sverige fortsätter. Hon kommer in och ska gå igenom den här utställningen som vi lanserar imorgon om personlig integritet. Och se vad det finns där som kan hamna på Wikipedia. Och så ska hon även gå igenom Internetstiftelsens rapport som jag visade statistik ur tidigare. Svenskan och internet, och uppdatera med aktuell statistik för internetanvändningen och olika tjänster och sådär. Ja, slutligen då så några viktiga insikter. Och det allra viktigaste är just och som vi verkligen har förstått nu, är att det är verkligen win-win att jobba med Wikipedia som kanal. För att dels så bidrar vi till Wikimedia, såklart vi bidrar till att bredda kunskapen om vårt kärnområde, alltså internethistoria. Samtidigt som vi då ger bort innehåll eller skapar innehåll och lägger på en annan plattform, så får vi tillbaks massa i form av trafik och trovärdighet. Så att det finns bara positiva argument för att göra det, eller man ska göra det helt enkelt. Och det här är ju jätteviktigt att visa för ledningen, påvisa nyttan, för att när projektet startade så fanns det en del som inte såg meningen med varför ska vi ta vårat material och lägga någon på en annan plattform. Vi vill ju att de ska komma till oss istället. Men då, vi försökte ju förklara för dem, och sen när man kunde visa på statistiken som jag visade er förut hur den organiska trafiken har ökat till vår sajt, så har det ju gjort att vi har fått fortsätta med projektet och till och med utöka det. En tredje grej är att hjälp Wikipedianen in i materialet. Troligen så är det ingen som är expert på området, men så hjälp till, ge förslag, men låt den här personen göra sina egna bedömningar. Det är jätteviktigt för trovärdigheten. Man betalar inte, det är inte en skribent man anställer, utan det är faktiskt en Wikipedian. Och slutligen då, så den här skrivarstugan vi hade var ju väldigt rolig, och Facebookgruppen lika så, men att hålla den där Facebookgruppen i liv visade sig vara kräva alldeles för mycket resurser som i alla fall inte vi hade, utan
ja, vi känner att det är betydligt mer resultat och kunskapsspridning genom att lägga pengar på att göra texter för Wikipedia istället. Det var allt för mig. Tack! Jag ska också säga att vi har ju en Wikipedia-sida för projektet såklart, som ni hittar genom att googla glam/internetmuseum. Tack!